Okay. Ja, vad fan, vi är live. Ja, Spelhjälpen. Spelhjälpen. Och vi börjar komma in på de sista skälvande timmarna, kan vi lugnt säga. Ja. Och vi har sovit i hur många timmar? Jag har sovit exakt 0 timmar. 30 minuter tror jag. Så jag är ju, jag håller låda. Du skulle kunna springa en maratonlopp. Ja. Ställ frågor i chatten, för guds skull. Fråga på, börja redan nu och skicka in massa frågor. Sitta med B. Är kvar i chatten. Ja. Det är väl Dina och Dina, Amanda tror jag är kvar. Ja. Eller hon kom in nu. Troopers. Troopers. Yes. Galen. Du får gärna presentera dig. Ja, jag heter Alexander, eller BG även, och jag är grafiker på Alva's Awakening här. Ett litet indiespel. Det är 4 pers i Göteborgstrakten som gör ett, ja, vi börjar väl som ett, alltså ja, vi kan ta från början att jag blev kontaktad av Mikael som Forslind, som hade en liten idé om att han ville göra ett Nintendo 8-bit-spel. Och han pitchade idén för mig, vi träffades, jag snackade lite med honom och sa att det här verkar intressant, vi kör på. Några månader senare bestämde vi att det är svårt att programmera till autentisk Nintendo NES-hårdvara. Nu blev allting svart. Ja, det borde komma tillbaka. Ja, det kommer. Så vi sköt upp det lite grann till, det är liksom, ja, man kan sitta och lära sig programmera till NES, eller så kan man göra ett spel på samma tid ungefär. Ja. Så vi flyttade det till lite modernare format. Och, men har ni valt att behålla de här begränsningarna som finns på, alltså antal färger, upplösning? I mångt och mycket, ja. Vi tar lite mer friheter i och med att vi kan, som en widescreen-perspektiv till exempel, för att utnyttja gränserna liksom lite mera. Och jag som grafiker försöker hålla ganska hårt på begränsningarna, men ändå liksom blir det radikalt bättre och snyggare med det här lilla fusket. Då var ju något. Du försöker hålla det autentiskt. Precis. Liksom, till någon sorts rimlig gräns. Mm, lite grann som hur man minns NES-eran mer än hur den var. Ja, det har jag hört på andra håll. Liksom. Ja. Det är så här som jag tror Rocket, vad fan säger jag? Rocket League, jag säger Shovel Knight-killarna, eller precis. Jag vet inte om de är killar, men gänget. Shovel Knight-gänget gick ju också in, jag har också förklarat det, det är som vi gör ett 8-bitarspel som du kommer ihåg att de var när du spelade dem. Och det är, jag tror att det är det bästa approachen faktiskt, istället för att göra som det faktiskt var. Ska vi köra igång? Vi kan känner? Köra på. Start är Y då? Ja. Eller B tror jag också. Ja. Sånt där. Det... Så, här. Här har vi 2 banor då. Vi kan börja med Ursem Keep. Det är Ursem den Keep. Som till vänster. Yes. Oh, det... Sitter resten av Alvas gänget och kollar här nu eller? Kolla paddan. Kolla paddan. Ja. Är det Alva som är det här? Är det hon som... Nej, Alva är världen då, liksom, som man sugs in i. Du kontrollerar Zoe, som hon heter, och hennes äventyr, hur hon plötsligt hamnar i den här världen och får utnyttja lite sidoskrollande plattformsegenskaper, lite svingande med stavar och lite... Så hon sköt en grej för... Ja, det gör hon när hon hoppar. Nej, uppåt och slag så har du en... Du ser magin uppe i hörnet. Ja. Pekar jag, vet jag inte hur det är bra. Ja, den tar slut och så fylls den på. Precis. Ja. Och med en annan knapp ska du kunna toggla mellan de 3 magierna du har där. Den eller? Precis. Yes, där ja. Och då har du... Kan man hoppa på magierna? Eller måste man slå dem? Du får slå dem, tror jag. Vi har en som är redan är taggad på spelet och det är Amanda Sten som skriver att hon är nästan orimligt taggad på det här och tycker att det hon har sett har sett fantastiskt ut. Fan vad kul! Ja, det får man väl ändå säga att... Titta vad dålig jag är! Ja, jag är ju orimligt peppad på att se när du dör, Adrian. Ja. För vi kan... Vart
sjukt bra nivå hela tiden. Ingen har blivit irriterad på någon här nu, så det är dags nu kanske. Ja, det slutar med att vi slåss här inne. Ja, men det blir ju bra TV. Ja. Här till exempel, ja. Om du byter till bubblan. Det gjorde man med den där bubblan. Precis. Och så upp och... uppåt och slag, så kan du hoppa så, ja. På den. Titt. Och börjar den blinka eller något om den försvinner? Eller, nej, den försvinner när den träffar med tak eller någonting. Men kan man glitcha? Nej, det kan man inte. Jag vill kunna hoppa och gå till Nintendo. Och vi har faktiskt fått in en donation också på 300 riksdaler. Nej, herregud, från Stoffe Eriksson. Och här skriver att spelarna för en god sak inte blir finare, och Läkare utan gränser är alltid en värdig mottagare. Tack så fan, Stoffe. Ja. Tack, Stoffe. Vi kanske håller fred hela sändningen. Kanske. Tack vare det här. Tack vare detta. Tack. Det var äldre. Kung är det. Och sen glöm inte att tävla i den stora tävlingen här, eller? Där man ska göra något. Är det här en bottomless pit, eller kommer man... Jag är ju ett slott nu. Du ska ju ner där. Det finns inte så många andra håll att gå. Nej, det var det. Får jag säga tävlingen nu, eller ska vi ha en diskussion här nu om det här? Ja, fan, kör tävlingen. Stora tävlingen. Du ska göra något kreativt och spelrelaterat. Exempelvis fanart, cosplay, en sång eller något fint. Man får göra Shoreline. Det är väl... Det tror jag vi... Ja. Gör en chiptune-variant av Shoreline. Ja. Det är ju garanterad vinst på det, kan jag säga. Där du direkt. Sjunger spelhjälpen i texten. Ja, och du, man får ju PS4 och man får massa spel och... Så mycket. Alltså, ja. Vet du, vi har ju slängt in mer spel där. Så vi har släckt med det ett ex av... Jag tror vi har slängt med ett ex av Destiny Taken King i den också. Jag vet inte om de har skrivit det, men jag tyckte de sa det. Ja, jag kanske sitter här och ljuger för alla. Men oavsett så får ni får en PS4. Ni får det skitfeta PlayStation-headsetet med 7.1-ljud och... Och DS4-kontrollen. Nej, det gick inte att döda den. Nej. Just det, bubbla, ja. Precis. Eller ett block kan du också lägga ut. Till exempel. Ja, det är ett block det. Precis. Jag tyckte det såg ut som en grön slime, men det... Nej då. Det... Så... Men det är ett slime... Ah! Shit! Ja, precis, du kan använda dem för att blocka. Nej. Till exempel. Så, vi täpper en truten med honom. Det är en bra lösning. Så. Snyggt. Och så... Bubblan här. Nej. Kan vi lägga till block på den? Nej, men du kan byta till bubblan till exempel. Ja, det är... Vi har... Tobias Mattsson skriver: heja Alva-gänget, älskar detta. Och så mannen som man kanske är lite för bra vän med, Mikael Forslind, är med från som en game designer på Alvas. Hej Mikael! Starkt! Du är pigg antar jag. Donera då. Ja, vi hoppas att han inte hade för kul på retrospelsmässa igår. Ja, och det här är checkpointen då. Jajamän. Du ser dem i stjärnorna vid slutet av... Jajamän. Ja, det känns så in i helvete Nintendo 8-bitars. Alltså såhär, ja, Metroid och allt. Liksom. Det är fan nice. Så byter vi till den. Ja, och du passar dig fan. Så. Så har vi den. Så. Det är jag. Musiken är ju helt fantastisk. Ja, vem är det som gjort det? Han är kunglig på det här. Han kan sin skit. Och, här kan jag avslöja på en gång att hoppa blir det svårt, men om du bara går rakt ut så... Där, ja. Jag skulle antagligen vara bättre på det här spelet om jag inte hade varit vaken i jättemånga timmar. Så jag är inte jättesnabb på liksom... Det är helt okej. Och varit vaken i 24 timmar i alla fall. Ja, dessutom sover jag ju typ... Nej, du... Aj, jävlar. Han har 3 livspuppar. Precis. Men det var ju väldigt dumt att jag tog 2 smällar där. Du har en checkpoint i höger där. Ja, det var snällt. Om man sjunger med, då antar jag att det blir väldigt off-sync, eller? Det kan hända, ja. Ska vi låta bli det? Mikael hälsar att han har sovit i 2,5 timmar. Ja. Fortfarande 2 timmar mer än
Ja, nästan 2,5 timme mer än någon här inne. Men det ser bra ut. Gött. Jag är inte jätteförvånad om jag ska vara ärlig att han kikar in. Nej, nej, jag är faktiskt på metan här. Är det första spelet ni gör tillsammans, eller? Jajamän. Känner den av? Nej, vart jag, att jag är där. Ja, de har sensorer eller någonting, vad du kan. Då får man vara lite kvickare än vad jag känner. Har du jobbat på fler spel tidigare? Jag har några sådana här flytande spelprojekt tillsammans med kompisar och sånt. Främst personligen för telefonmarknad i iPhone och sånt. Okay. Men det här är speciellt liten pärl. Nej, vad gör jag? Har du dör av taggarna? Ja, jag vet. Jag Bördet 3 gånger än så länge. Så. Nej. Men är det alltså pixelart som du jobbar med först och främst, eller är det mest det här spelet? Det är väl mest påtagligt i det här spelet i alla fall. Jag håller på med det med andra också. Men jag även andra medier som vektorgrafik och... Ja. Men är det någon specifik, alltså är det någon varmt... vad heter det? Någon som ligger i varmt om hjärtat? Ja. Oh ja, det är faktiskt... som det är lite kul, jag kom in på det egentligen av att min dator jag hade i gymnasiet var för dålig för att hantera 3D-grafik. Du kan ducka här. Ja, just det. Det kan man göra. Jag tänkte om de var så att de kan bara ha en eldkula i luften samtidigt. Men det kanske de inte kunde. Eller? Jo, per stycke. Men, ja, det var det jag försökte tajma på något sätt. Men jag var inte så snabb. Nej, du... Den laddar ju snabbare den bubblan. Ja, än, precis. Blixten tar längst tid. Både bubblan och kuben tar mycket längre. Vad är handlingen bakom det här spelet nu då? Handlingen är lite lösryckt fortfarande, men i grunden nej, så är det att ska hitta ut i slottet. Zoe sugs in i den här världen och får bli tvungen att lösa skiten. För att det är, här är pest och pina och alla är ledsna. Och... Vart kommer hon ifrån innan? Hon är ju från våran värld. Göteborg. Ja, Göteborg, jajamän. Hon är göteborgare. Ja, det är klart. Ja, det såg jag på henne. Mellannamnet är Glenn. Mm. Spelar hon Shoreline också, eller? Det är förmodligen. Ja. Dina Samuelsson, som är våran medkämpe, kan vi kalla henne? Hon var faken hela tiden. Ja, jag är sjukt imponerad. Hur gör du? Fråga 1. Och sen har hon en fråga också. Hur många liv har man i spelet? Extra liv har man oändligt. Vi försöker ju hålla det. Jag tycker väl personligen att det är en förlegad koncept egentligen, antal extra liv och sånt. Så länge du vill köra vidare så kan du. Nu har du 3 träffar för att dö per liv. På RSM så hade det 4, men... Nu är det för lätt då, eller? Det blev lite för lätt. Det här är checkpoint också. Jajamän. Det känns ju lite Castlevania eller vet du, Metroid så här med de här fina rummen. Liksom, ja, det är väl lite av en tanke att det ska vara en stor öppen värld. Vi sitter med istället för att ha specifika banor. Så Metroidvania är väl lite åt det hållet. Vet du vad jag gillar? Alltså som kanske inte märks så mycket, men som alltså ni säkert har tänkt på. Alltså hennes att hon inte, man inte springer. Alltså hon går fram. Och liksom, alltså det blir en ganska, det är väl fortfarande rent tekniskt ett actionspel, eller vad man kan kalla det. Är det alltså svårt med genre så, men ja, jag ser det väl i första hand som ett plattformsspel. Ja, men det finns action-element. Ja. Helt klart. Men
Det är liksom gött med det här att man, hon går lunkar fram lite grann. Mm. Så det går inte så snabbt. Och det, men det är liksom, det finns en trivsel i det. Ja. Som jag, ja, känner. Det är lite så här, man vill att man ska inte burna rakt igenom. Liksom, guns blazing. Nej, jag får ju slå gärna också. Det blir lättare för mig då. Nej, det är inte så lätt att veta för dig som... Nej, som inte är så smart. Nej, det sa jag inte. Det var det du tänkte. Faktum är faktiskt att hon var mycket långsammare, eller inte mycket kanske, men märkbart långsammare på RSM. Ja. Men det är en av främsta kritiken vi fick, var att hon kändes väldigt långsam. Så nu är hon lite kvickare. Ja, men det är en väldigt behaglig gångtakt. Alltså, jag får nog hålla med faktiskt. Det, jag hade inga riktiga problem med den i första, men jag har nog svårt att gå tillbaks till den idag, kan jag tänka mig. Får hon nya magier eller? Ja, tanken är ju att i fullständiga spelet ska hon lära sig magierna allt eftersom. Nu är vi ju där vi var förut. Precis, fast på andra sidan. Ja. Fråga. De rullar ju in nu, det gillar vi. Kör på. El Kebabbo. Eller El Kebabbo. Gillar han kebab eller? Holmqvist. Ja, säkert. Men han gillar nog kebab och det gör vi väl alla här. Ja. Det här spelade jag igår på Retrospelsfestivalen. Riktigt bra och musiken är grym. Det var ju snällt sagt. Nej, och Daniel Andersson som också är en flitig deltagare i diskussionerna. Han undrar om det här kommer till Steam. Vi har ju inga specifika plattformar egentligen som är bestämda. Vi jobbar mot Wii U, men allt är möjligt. Och Steam känns väl som förmodligen den enklaste plattformen att få ut det på i alla fall. Ja. Så, om Nintendo är smarta så släpper de ju ut den till 3DS, tycker jag skulle sitta där jävligt. Det hade jag väldigt gärna gjort också. Ja. Problemet är, i dagsläget tror jag inte Unity som det här är gjort i har ett stöd till 3DS. Nej. Möjligt att de kan ha ändrat det senaste uppdateringen. Ja. Steamworld-folket gör inte, bygger inte sitt Unity eller? Nej, det är en, av vad jag förstått, någonting annat. Ah! Titta ut, jag är inte... Det är ett knivigt rum där. Varför valde du, eller det är inte du som har byggt det kanske så, utan varför valde de, eller han som sköter den biten att göra i Unity? Ja, det var väl främst ett ganska mångsidigt motor eller format eller vad man ska kalla det, att det har stöd för väldigt många plattformar. Mm. Och det är ganska användarvänligt, om vad jag har förstått det som. Jag tror inte jag skulle kunna kolla mycket själv. Men, ja, det har vi, alltså Unity har vi jävligt bra 2D-stöd numera. Alltså, förr var det väl för 3D-motor, men nu känns det som att det är, man kan göra vad som helst. Precis. Så det kommer ju exakt vilka spel som helst som är så otroligt olika varandra som är byggda i Unity. Verkligen. Så det verkar vara väldigt, väldigt... Nej. Jag tror att den här sitter lite bättre. Om du hoppar nu. Nej, men den här hade klarat mig. Titta, till och med. Jag skiter i den bra man, jag vågar inte. Så. Nu är jag där. Alltså, den här musiken kommer... Nej! Kommer jag nynna på. Ja, men det är kalas. Ja. Nej! Nej! Jag gled lite. Alltså, det är ju... Kanske inte gör spelet rättvisa riktigt. Ja, fast vi vill att det ska vara ganska svårt, så... Men det här var ju det lätta rummet. Ja, jo, det här är mycket lättare än den andra banan. Ja. Nej, det är. Ja, men det är bara, det är jag som är klass. Det är inte mer komplicerat än så. Jaha, tål den och blir skjuten på. Den här gången gjorde han det. Ja, han tog det överslagen också. Eller kanske... Ja.
kanske ska träffa också. Ja. Det ska jag nog. Vi börjar i den änden. Vad är det för skit? Nej, förlåt. Det ska jag inte säga. Nej, alltså... Nej, men du ska inte vara bubblad. Ah, skit. Nu får du leva där bäst du vill. Så, nu ska jag faktiskt försöka inte dö. Så att vi kommer väl vidare. Så. Du har tagit igenom dig merparten ändå, så att det... Ja. Ah, ja, jinxa inte nu. Jag ser om den går igenom det. Och så sätter jag på exakt samma pixel. Nej, nu jag kan byta istället. Så, där är jag. Adrian vågar att vinna just nu. Det gillar vi. Ja, men hon slår i taket. Det var... Jag är ju van att man kan hoppa över de här... Ja, budden. Ja. Så ja. Gött. Nu är vi på god. Klockrent. Kommer någon boss eller något? Det ser ut med bossrum. Men nej, det är kanske inte. Jo, det var det. Jävlar. Oh. Oj. Här, nu. Nej, du, bubblorna kanske inte är din... Hoppa, ducka skulle jag gissa, va? Ja, men... Oh, nej, vänta. Var den för låg den? Nej, den, nej! Oh! Nej. Det är tajmingen där alltså. Jag vågar inte gå fram och slå den heller. Där ja! Snyggt! Yes! Härligt! Finns det Demons översvägning? Ja. Men vi hade en bana till. Ja, ja, se där. Den var svårare, hörde jag. Ja. Ni kan väl betygsätta Adrians första vända med Hallows Awakening. Skriv en liten recension. Sätt ett betyg från 7 till... vad ska vi sätta? 7 till 10. 7 till 10. Eller 7 till... 7 till 23. Ja, en skala 7 till 23. Det är totalt logiskt. Ja. Klockan är 7:30 på morgonen. Så ja, extremt logiskt. Väldigt mycket som är logiskt just nu. Det finns inget som... Här var stegarna lite slitna. Här, ja, här är helt nya bygget då som visades först upp igår. Ja. Oj, ja. Nästan världspremiär på internet. Precis. Kan det. Ja. Det är first exclusive look. Precis. Här har vi låsta dörrar till exempel. Shit, och ögon med vingar. Ja. Behöver man nyckel då kanske? Det kan nog hjälpa. Det där ser ut som ett block som kan gå sönder, är det så? Nej, jo, det var det. Men kommer det vara banor så som det är nu, eller ska det vara liksom inte, alltså att det går... Det ska vara mer en öppen värld, eller ja, med specifika områden. Kanske kan jämföra lite med Blaster Master från som spelades tidigare här. Jag hittade nyckeln, ja. Det är också klassiskt 8-bits fiende att de som flyger kan åka genom väggar. Ja. det kanske stämmer. Ja, men sånt, ja, det brukar fan vara så i Sverige massa också. Det är onödigt. Men i typ Zelda och sådana grejer, att de så här fladdermuserna liksom flyger över. Ja, just det. Vi har fått in donationer. Nu har de vaknat. Nu är jag. Allihopa. Och det är Mostly Harmless Games som donerade 100 kronor och skriver: skamlös marknadsföring av vårt spel Funklift. Se och streama det på tisdag klockan 11 på twitch.tv/TheGuruGames. Ska man följa dem på Facebook också, de heter Funklift. Om man vill. Kanske vill länka. Ja, donerar ni lite till 1000 spänn.
Vi säljer oss dyrt. Vi har ju fått lite hybris här nu. Det är en sak som är verkligen säker. Nej, men tack så jättemycket. Ja. Fantastiskt. Alla tider. Och Lukas Asterlund har... Snyggt. Ja, han har ingen, kan inte riktigt sätta betyg på det, Adrian. Han vet inte vad han ska sätta för siffror, men vill ha spelet innan han sett det. Och nu vill han ha det ännu mer. Ja. Så det är ingen som helst press på er. Nej. Men det blir väl ingen... Det är väl bara hem och... Ja, ja, det blir... Pilla spel sen. Precis. Dagen är ju ung. Precis. Kan Micke vara vaken så kan, ja, då kan andra jobba också. Grejen är att folk börjar så här vakna till, kanske dricker lite morgonkaffe, så här lite frukoststream. Så här. För oss är det ju supersent på natten. Lite nyvakna, haft en god nattsömn. Ja. Här är vi ju ras som sitter och försöker få ihop en stream. Liksom. Men det har varit fan skitkul. Ja, det är det roligaste jag har gjort den här helgen i alla fall. Ja, det är nog bra betyg. Det tycker jag. Ja. Nej, ja, men det här var ju helt fantastiskt. Vad roligare än att bli av med planboken. Ja. Ja, men det var bara kort som är borta. Ja. Här är faktiskt lite intressant som Micke upptäckte. Att det går tydligen att springa igenom den här sträckan mellan eldbollarna. Oh. Ett tips för speedrunnare. Med hennes ändå ganska makliga takt. Ja, precis. Att, jag har själv inte lyckats. Nej. Men Micke säger att det går. Mm. Vi får väl lita på det. Ja. Eller är det Mega Man? Ja, det är jag. Daniel Andersson noterar att Notch inte har vaknat och gett oss någon som helst donation eller... retweet. Vi körde lite race innan när vi alla skrev messa Notch samtidigt. Och han hoppas verkligen också att spelet kommer till PC. Precis som Stoffe Eriksson som säger att det är ett givet köp om det kommer till PC. Okej. Ja, så det är... Kan jag ha det i åtanke? Mm. Bara gör det. Vi sitter ju trots allt och spelar på PC just nu. Eller ska. Ja. Åh, okej. Akta. Åh. Shit. Och ni som precis har vaknat kan ju sympati donera lite. Ja. Jag hoppas det är lite svårt också. Hjälp oss hjälpa så sover vi. Jag tycker de som gott. Precis har vaknat kan donera. Liksom sympatidonerar med de som har suttit uppe hela natten och hängt med oss på chatten och spenderat typ alla sina pengar på så här, alltså nu ni som har sovit gör en insats för de andra. Ja. Här det har vi lite ruinens brant att det är massa lava och grejer här till exempel. Vi skulle ju kunna försöka. Oj då. Så har vi ett litet påskägg här. My name is Spengstavold. I came here to find the magic pennant. I heard it gives your powers beyond belief. Have you seen it? If you find it, make sure you bring it to me. Liten bonus om man vill ha alla pärlor. Men sånt är alltid roligt. Det blir liksom... Och just det passar ju så bra också till själva känslan. Alltså den här 8-bitars, liksom, med de här små hemligheterna. Precis. Som finns där om man vet vart de är. Man vet vad man ska leta efter dem. Liksom. Precis. Ryktet på skolgården. Ja. Oh, där har vi nyckeln till dörren. Åh, Jesus.
Vem var det som lärde henne Zoe att trolla? Det är lite de här krafterna som finns i staven hon har. Så det är väl lite grann som Link i Zelda där, att ha den här trollstav. Då trollas det. Nu går det av sig själv liksom. Och vi ville höja ett varningens finger för svart magi, alltså prova inte det. Det är för... I alla fall inte under någon vuxens uppsyn. Nej. Jag gillar svart magi, men jag vill inte att du ska hålla på. Precis. En fin referens till Varan-TV. Det gillar vi. Alltså, han skelettet får ju se så lätt ut att gå på där, men det är liksom... Ja, men han är ju död också. Ja, precis. Ja, han har ju liksom mest ben i fötterna, han har ju inte så massa hud och sånt som han sticker i på. Det är grönt skelett. Ja, de har väl varit där lite längre, blivit mossiga. Mm. Här kan man nu gå till höger om man vill skippa något rum som tydligen var lite svårt. Mm. Men det Nej, det vill men det vi gör inte. Vi ju inte. Vi kör på. Det är väl här jag personligen brukar dö flest gånger. Så vi får se. Ja, det ser... Det ser lite knivigt ut. Ja. Så dog jag av skelettet. Mm. Okej. Okay. Ja. Ja, du har klarat det bättre än mig i alla fall. Det är nästan som att du har spelat det förut. Man kan tro det. Jag får känslan av att du har gjort det. Vi har alltså en vag känsla av det. Ja. Ja. Nej, alltså, Micke gav mig ett bygge i morse, eller igår morse blev det. Och så här. Så. Hur länge har ni jobbat på Alva? Det är lite över ett år nu sedan han kontaktade mig i alla fall. Ja. Jag var väl... Hur utvecklad var hans idé då liksom? Alltså skulle det vara så här Metroidvania-ish stuk? Nej, alltså i början var det ju som sagt ett autentiskt 8-bit-spel. Så det var väl mycket mer likt Battle Kid till exempel. Att det skulle vara svårt plattformsspel. Men så tänkte ni släppa det på kassetter då? Eller så? Ja, det var originaltanken. Så ville det sig inte. Nej. Men det fina med att göra det här som vi gör nu är ju att nu kan ju faktiskt mer än bara en handfull folk spela det. Mm. Och ni kan bli klara med det. Ja, det också. Det är faktiskt väldigt positivt. Ja. Rickard Andersson säger i chatten att det här vill man ju ha till PS4. Okej. Okay. Hint. Och Lukas Asterlund frågar om det är någon som har cosplayat Zoe någon gång. Inte ännu. Min flickvän håller faktiskt på med cosplay. Men jag har inte ordagrant frågat. Man ska ju inte behöva göra det, kan jag tycka. Men vet ni vad som kan hända? Om man skulle cosplaya Zoe inom typ 2 timmar så skulle man kunna vinna ett PS4. Till exempel. Ja, det skulle man kunna göra till stora tävlingar. Skitbra idé. Ja. Man kan ta en blå morgonrock... Med lite vitt på en trollstav och en bubbla. Ja, kör på! Blås en såpbubbla. Och... Ja. Så om det är någon som har en blå morgonrock med en huva. Fan, kör på! Kör på. Man kan ju cosplaya Zoe och samtidigt spela Shoreline. Jag vet inte, ska vi lägga ner den referensen någon gång? Det är ju... börjar kännas lite tjatigt. Ja. Jag vet inte. Det är ju... Ja. Varför slutar när vi är på topp? Nej, men till exempel... Ta på sig en blå... Vad heter det? Handduk. Ja. Och blå såpbubble. Ja. Kan ju vem som helst. Precis. Ja. Till exempel. Till exempel. Om det är någon som cosplayar Zoe med en Yarny
Oj, det är ju instant win på den. Det kan vi bara säga direkt. Åh, jävlar. Det är, herregud. Är det jag blir nej. Jäklar. Det är lite pirrigt. Det gick från upp till 100 på en gång. Det här var ändå ganska lugnt. Så här schysst plattform. Man kan ramla ner. Men... precis. Nämen. Det är speedrun tips. Mm. Bubblan. Har ni kanske har det helt färdigt tills nästa år? Förhoppningsvis. Vi siktar ju på att bli klara med det någon gång nästa år. Så att då kanske vi kan ge ut kodar eller nycklar eller vad det blir. Vi har väldigt saker långt i förväg här, men det är inte säkert. Vi hoppas. Det är verkligen en, alltså så här, musiken är, det är verkligen en så här slott Nintendo bana. Det är så här. Ja, men det är ju något nytt samtidigt som man känner igen sig, och ja, det gör väldigt här, mycket. Liksom det här, den slingan. Mm. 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 Det är alltså, det är så Castlevania, alltså jag vet inte hur man så här kan, alltså man tänker ju på grund av alla de gamla spelen, liksom, tänker man ju på vandrar runt i gamla slott liksom, i pixelmiljöer. Inte för att det egentligen finns någonting i musiken som återknyter till det, utan mer för att det var så man gjorde liksom, de här lite ekorna. Precis. De här. Nu har vi två vägar att gå på här. Ja. Vilken tycker ni? Höger eller vänster? Du får välja. Kan man gå upp? Nej. Vänster tycker jag. Ja, men då säger jag också det. Jag håller med. Om allt. Nu blir det tufft. Ja, men klassiskt den här Iron Maiden-basen liksom. Han förtjänar ju en blixt. Oj då. Blir det helt plötsligt bullet hell av det hela? Nej. Ja, det var tufft då. Men du kan ju försöka igen. Eller så går vi till höger. Ja, det, det finns inga genvägar till det här perfekta spelet. Nej. Glöm aldrig det. Det är väl det någonting man bör ta med sig. Ut i livet. Där är en inbrottshjul. Eller? Ja. This is the entrance to Innis Lair. In order to open this door, we must find the magic pendant, which is being held in the town person. Just return here when you have it. Go now and destroy the Crimson Guardian. Attack its weak point for massive damage. Referensernas sändning det här ju. Vi har inte så mycket val än att gå och ta den här bossen, så vi har väl ett nytt försök. Alltså, utvecklas Zoe på något sätt? Liksom, blir de starkare och tål mer och får nya magier? Och... lite nya magier är tanken att hon ska få under spelets gång. Att hon inte har... Får du klippa till honom, tycker jag. Aj. Men hon har det är tre pluppar som gäller. Just nu i alla fall. Ja. Som sagt, mycket kan hända. Ja. Ja, man har ju oändligt med liv på andra sidan, så att det är... precis. Jag gillar hennes min när hon blir träffad jättemycket. Det går sämre och sämre. Ja, det här... jag skyller på lagget. Ja, ja. Det tycker jag du är rätt i.
ingen press. Kan vi väl säga. Vad gör man för de blåa och röda bollarna? Just nu absolut ingenting, men det ska fungera som en slags currency. Det är därför vi har delat upp dem. De röda droppas av fiender, medan de blåa är ett begränsat antal som finns i världen. Yes! Snyggt. Där, snyggt. Nu kommer han till andra sidan. Jajamän. Han var inte lätt. Där ja. Så ja! Snyggt! Tackar, tackar. Okej, ja. Det var Alvas Awakening. Hur ligger vi till i... Vi ligger säkert bra tid. Klockan är 10:08, så... Mm. Okej, kalla oss. Då... Ja, vad säger du? Säger ni i chatten någonting? Det är lite dött här nu. Men då verkar du ju gilla spelet. Ja, det får man ju säga, och det kan man ju förstå. Det är ju fruktansvärt charmigt. Ja, det är jättekul att höra. Är man uppväxt med Nintendo så känns det ju som att komma hem. Ja. Och det verkar ju vara ambitioner som ni tänkte försöka få ut det till en Nintendo 8-bitar från början. Precis. Så att det, lyckas man fånga den känslan även på moderna format, då är det bästa berömmet man kan få, känner jag. Så att det, alltså, vet du vad? Vi kör lite till. Okay. Vi, herregud, det... Vi får prova den svåra banan. Ja, ja, det kan ju gå sådär. Vi får försöka. Jag tycker vi alla håller våra tummar och tår för Adrian här nu. Ja. Här, jag tror han fixar det faktiskt. Jag är inte en skillplayer. Men... Ja, det var nytt. Det var det låst. Jag passar på nu när vi har BG här och ställ fråga. Ja, titta. Jag öppnar ju mig och dö, vet du. Nej. Jaha, jag trodde det var Mega Man döden där. Nej, men inte på de taggarna. Och vi vill också höja ett varningens finger för Mega Man döden. Just det, här var det kuben. Ja. Eller man kan ta kuben om man vill. Man kan ta bubbla också. Kan jag fråga vad... Vad har du för referenser när du gjort grafiken och så liksom? Referenser? Ja, alltså... Vad som Micke säger, jag vill ha ett slott till exempel. Mm. Och då gör jag det. Han kommer ofta med något så här litet roligt tips om att jag har tänkt mig någonting i grönt. Mm. Och då säger jag, nej, det blir inte bra. Man säger, jo, men försök. Och då säger jag, okej, jag försöker. Den här banan har faktiskt sett ut på... Det här är tredje varianten av grafiken jag har pillat ihop. För Micke var inte nöjd med den första, jag var inte nöjd med den andra. Och då crunchade jag ihop det här till slut, som jag tyckte det är den bästa. Jag gillar färgkombinationen. Tillstenarna jättemycket. Ja, härligt. Jag är ju helt fast i musiken. Det är helt fantastiskt. Det var faktiskt tal ett litet tag om att vi velade mellan den här låten och en annan när vi höll på att bygga det här bygget. Och den andra var mycket mer svängig och poppigare. Och jag personligen föredrog den, för att den kunde man nynna med i lite som den förra banan. Vi ansåg väl allihopa egentligen att den här passade stämningen bättre. Ja. Så förhoppningsvis så kommer den poppiga till användning någon annanstans. Hoppas jag. Nu, jag fick inte den där. Det känns dumt. Här är den istället. Det är ju bara ett demo. Precis. Jag känner ju väldigt starkt, det här spelet måste ju släppas på konsol alltså. Det
står nog i lite samma hörn faktiskt. Alltså jätte, ja. Alltså PC, jag älskar PC-formatet, men det känns ju som att det är, liksom, det är där som själen är liksom. Johan Bergman, fint namn. Han vill att vi ska repetera vilka format det kommer till, och det var Nokia N-Gage och Gizmondo. Och Ouya. Och Gizmondo. Gizmondo. Snackas även om en poppning till Neo Geo Pocket, men det är inte riktigt bekräftat heller. Nej, vi har däremot inga. Wonderswan är bekräftat. du bekräftade det nu. Ja. Ja, vi har någon show med som tycker man ska följa Alvas Awakening på Twitter och Facebook. Och det är ett ord. Precis. Vem är tjommen? Gör det. Tjommen, jag vet inte, det är väl det är en av dem som har skrivit rätt mycket här, och det är Mikael. Det känns som, gör han smygreklam? Fuskar han till Mikael, du donerar pengar, och det är nu. Jag vet var du bor. Det här är inte okej. Varningens finger för trötta streamare, skulle jag säga. Ja, hur många personer dör per år för att de bråkar med trötta streamare egentligen? I år har det varit rätt lugnt faktiskt. Okay. Ja, 4 men, tror jag i år hittills, men det är ett liksom lugnt år. Vi kommer ju åka förbi Hisingen under dagen. Och då var ännu tröttare, skulle jag gissa på. Ja, du åker väl rimligtvis förbi där eftersom du bor där. Ja, någon ska ju skjutsa hem mig. Ja. Ja, just det, du har ju din dator. Den kan inte du bära. Nej. Nej. Jag kan säga så, om Mikael kommer att bära dator så han allting förlåtet. Nej. Ska jag ta mig förbi här också? Det går. Ja, där. Jo, men då är nästa ställe också. Jag har ju bara... Nej, jag har 2 ploppar kvar. Det är en checkpoint där bredvid. Ja, men jag måste tajma den här. Lite i smagen. Och här är tuffa alltså. Så ja. Du är nog den första som faktiskt klättrar ner för stegar i spel. Ja, ja. Jag känner att det... Men alltså, vi kan väl nästan göra så att vi sätter en lösensumma på BG. Om Alvasgänget vill ha tillbaka BG så vi var inne minst 100 spänn. Och ja, det ska synas här. Nu är det tråkigt att 2 av dem förmodligen sover, men ja, det Micke, jag vill hem. Han säger fortfarande samma sak som han sa förut, men det jag var tvungen att hitta någon. Ja, det är bra. Du tog det över. Ja. Och Jessica Knaving, hon säger att nässhjärtat slår för fullt. Underbart. Det gör det väl, det gör det här med också. Ja. Det är lite energidryck. Rätt mycket Alvas förtjänst. Det här var nära. Rickard Andersson tycker också att det verkar vara behagligt tempo i spelet. Ja, det är det. Ser redan roligare ut än Rogue Legacy och Spelunky tillsammans. Oj! Ja. Det får man ju säga att det är... Det var beröm. Det... Ja. Jag gillar inte de spelen, så att jag tycker att det här är bättre. Nej, så hade jag bott den. Alltså. Jag har ju bara spelat Spelunky efter en blöt natt i Stockholm. Det var ju inte bästa valet. Man är det som är lite otålig och grinig. Jag gillar inte roguelikes, det är därför. Nej, ja. Alltså, för att jag tycker inte om när man inte kan lära sig ett spel. Alltså, såhär, lära sig banorna. Ja, alltså såhär, man får en chans på sig sen så, ja, men det jag tycker alltså, svåra spel är bra om man såhär, kan göra rätta till sina misstag, men det kan man inte i sådana spel, utan då såhär, ja, men nu skiter vi i det vi gjorde förut och ser någonting helt annat. Ja, jag älskar ju det här Half Minute Hero, Neo Mega, Neo Climax Deluxe, eller vad det heter det här till... Jag kommer ju dö. Ja, gud ja. Bara om du träffar taggarna. Alltså, det här är... Det är... Jag reagerar lite, du använder spaken. Jag kör ju själv med styrkors. Ja, jag skulle använda styrkorset om jag inte satt med 360-dosen. Ah, jo, ja, okej. Okay. Tack. Det... Nej, så titta här, vet du. Men... En fördel är ju nu att du har faktiskt... Den räknar att du har tagit nyckeln. Ja, den gör det. Ja. Vart var den låset var?
Den var rakt till höger. Förbi ja, det här. Ja, just det. Alltså, ja, den här. Men BG, vad har du för NES-spel som ligger i den närmaste hjärtat då? Nu är vi ändå inne på NES. Oj, ja. Det är ju svårt att inte säga Zelda och Metroid. Men... Oj, det var... Annars är det väl barndomsfavoriterna jag hade att spela mycket var Rygar, Gunsmoke, Russian Attack. Mm. Goonies 2 framförallt också. Även om jag aldrig hittade i det spelet. Aj. Jag är ju sån liten... jag är ju så dålig på spel. Jag tycker de är roliga, men... alltså jag är sandsoft sucker alltså. Älskar ju Batman Return of the Joker. Ja, okej. Okay. Det är nog det enda spel som svåra. Jag... Alltså jag är rätt säker på att jag varvade när jag var liten också. När man väntar på att morsan skulle göra frukost och så satt man och spelade Batman Return jag of the Joker. Hade ju aldrig jag hade ju aldrig Nintendo när jag var liten, jag hade ju Game Boy. Ja. Och Batman Return of the Joker till Game Boy är ett sånt spel som, åh, det är så dåligt, säger vissa. Jag tycker att det är ett helt fantastiskt spel. Och det är väl, det skulle jag kunna speedrunna, för att jävlar vad snabbt jag kunde, alltså när jag spelade när jag var liten. Det var ett sånt, när jag satt och körde bil, eller körde bil gjorde jag inte, men när jag satt och åkte bil. Så kunde jag spela det spelet om och om, om igen. Och liksom verkligen, innan jag visste att speedrun var ett ord, så satt jag speedrunnade det spelet. Och kunde klara det på typ under 10 minuter. Alltså, är det den där man har lite av den där Bionic Commando-hook? Eller ja, det har du. Du har en sån grappling-hook. Just det. Som du vet det kan... just som du kan liksom bygga upp momentum i farten med. Så om du liksom, om du kopplar den i taket och så har du fart och så kopplar du den igen så får du mer fart. Ja. Vilket är, alltså så kan man liksom hoppa på väggar och sådana grejer. Mikael Forslin har lagt in 150 kronor nu för BG, men då måste Johan ingå. Nej, jag kostar minst 25 spänn. Det är... och Johnny Hellman skriver: jag kom osökt att tänka på Milo's Secret Castle. Ja. Det var kanske inte något vidare bra. Det här ser mer ut som det spel som det skulle ha varit. Ja. Var det någon skylt som kom upp? Nej. Han stod och mest och kollade läget, tror jag. Ja, det får man göra. Ska vi... Ja, nej, om det är runda av dags. Nej, det är tyckligt. Nej, men då så. Vi har ju skyltar. Det är sånt. Precis. Yes. Och här vart det... Här kan man... Hit gick vi inte för. Nej, det är en liten genväg. Då skippar du två rum. Men du får ju ingen checkpoint där uppe. Jo, men det finns ingen checkpoint där uppe. Så nej. Det... Ah! Då är det så inte. Jag vill ha den. Jag gillar den. Du byter till blixten och sen hoppar du ner och slår honom. Ja, men det är så, det är så här, känns tryggt att ha blixten när man skulle så här, behöva panikslåss med någon. Så där, jag vet inte. Det är... Nej, men jag köper det. Jag brukar ha så här attack som default knapp så här, oftast så fel när man dör på det. Eller så här. Lite så. Men det här går ju, det går ju lite bättre än gick på första banan. Mm. Jag tror jag... Den var väl uppvärmning kanske. Mm. Ja, jag tror vi har fattat gameplayet lite. Men alltså så här känslan i, alltså timingen i hoppen och sånt. Och vi får naturligtvis tacka Mikael för bidraget. Tack. Eller lösensumma. Jag vet inte, tackar man för lösensumma? Jag vet inte, jag är ju inte så... van i ämne. Nej. Det är första gången du har tagit gisslan. Ja. Man är ju alltid nybörjare i början. Ja, jag vet. Du får förfina konsten helt enkelt. Ja. Kanske ska börja med det och ta gäster som gisslan. Hålla grafiker som gisslan. Ja, så det är ju perfekt. Ja, där hade jag checkpointen, ja. Alltså, så här spel, alltså det här kan man ju sitta och spela. Alltså det här är spel man kan sitta och spela länge. För att det är så här, ja, man dog. Alltså, så här, men man blir inte frustrerad eller arg, utan bara så här. Nej, för jag vet ju, jag har suttit ute och kollat när folk spelat Super Meat Boy och alla de här andra. Att jag vet ju hur irriterad jag skulle bli om jag spelade.
Men jag blir också irriterad när andra inte klarar det. Jag blir liksom... Jag blir kränkt av spelen. Liksom. Det här är mer myspys. Liksom. Det gillar jag. Ja, det är underbart. Jo, men det är därför som jag har jättesvårt att till exempel Spelunky och vet du, alltså, för att det här spelet, så ja, jag dog, men jag är ju bättre nästa gång, för nu vet jag hur jag ska göra där. Så här, och så gör man det, och så kommer man vidare, kommer man till en ny checkpoint, liksom. Så här, det är inte lätt det här spelet, alltså, speciellt inte om man är ganska dålig. Nej, men där blev jag faktiskt lite trött vid det där på dig. Men det är så här, det är... Man blir invaggad i en så här ganska trevlig alltså känsla. Men alltså, jag menar atmosfär det. Och... Ja, men det är ju musiken och grafiken. Och det, jag har ju spelat det, och det känns ju väldigt skönt i kontrollen också. Ja. Det är ju liksom takten på spelet. Så här, felarna springer inte fram. Det är ingen twitch-hoppan, utan det är så här timing och göra rätt. Liksom. Vissa snabb i nävarna ibland, så, men det är inte det som är... Alltså inte göra sådär till exempel. Nej, ja, så tänk på mitt hjärta. Nu åker en tavla fram här. Mm. Jag tror det är Andreas som ska skriva hur mycket han tycker om oss. Ja, ett stort hjärta. Mm. Vi ska se om det är det som kommer. Vi ska runda av. Vad står det? Jag ser inte vad det står. Raketliga. Ja. Åh! Det är ju inte så jätteviktigt på schema. Alltså, det är ju det är inte alls viktigt. Men ja, ska vi börja? Det är någon... Jag kommer inte klara bossen, spontant. Vem vill jag ska ta mig dit? Eller? Du får gärna försöka. Ja, just det. Och vi får ju inte glömma att det är mindre än en timme kvar på revanschaktionen. What? Vad ligger den uppe i? Alldeles för lite, skulle jag säga. Okay. Oavsett vad det är. Jag kan säga att det är ett riktigt kap om man... Ja, absolut. Upp med det. Nu ska jag klara det här rummet, för att det är orsaken till att jag inte klarat det är för att jag har varit dum. Om ni inte bjuder det högt så kommer jag och Andreas hålla låda igen, och det är väl inte någonting som någon vill vara med om vid den här tiden på dygnet, ärligt talat. Framförallt inte ni känner för kanske... Nej, alltså... Det är kul att bjuda på sig själv, men det har man gjort till högt. Tvinga oss inte att bjuda oss på oss själva nu. Bjud bara upp. Bjud på aktionen. Titta, det gick ju. Men det här är inte lätt alltså. Det här blir... Skit i pärlan kan jag säga. Ja, det ska jag göra. Och aktioner hittar ni. Ni kan ju gå in på aktioner.spelhjälpen.nu och kolla. Mm. Eller bara gå in på spelhjälpen.nu och checka läget. Donera lite cash. Bjud på någon grej. Ja, just det. Vi har bubblor. Nej. Ja, nu är det spaken. Ja, men titta. Nu är jag. Nu vet vi att bossen är dit. Ja. Och så vet vi att den andra killen är dit. Men vi går till bossen. Vi kör på det. Och nu ska vi ha blixt. Eller kanske bubbla för att ta sig upp. Mm. Nej, du. Kanske inte då. Nej. Nej. Nej, vad gör jag? Nu bytte jag ju vapen. Allt nu håller jag på som är galen. Nej, titt. Nu, jag får försöka igen. Det var inte bra. Nej. Men alla försöker bra utom de dåliga. Ja, precis. Se om jag kan göra så här. Nej. Nej. Det här kan jag inte göra. Åk ner på den här. Nej. Nej. Ja, nu ser vi vad jag försöker göra. Oh ja, jag förstår verkligen. Men det är ett väldigt långsamt sätt att klara den här mossen på. Men
Du har ju överlevt längre än förra gången, ja. Tror jag. Ja, men visst. Ah, jo. Det fick vi igenom. Där ja. Vad fick han? Jag fick han. Vi tog han. Gött. Ja, tack så mycket. Det var väl gånggången. Ja. Det var gånggången. Håll, ja, folk får hålla koll på det här. Jajamän, det kommer komma ut på Alvas Awakening. Ja. Följ på Twitter. Sidan. Följ på Twitter, Facebook. Donera och skriv brev till Nintendo att de ska ge ut det på, på en plattform. Och de andra också. Vadå? Konsolerna. För det känns som att det här ska spelas. Engage. Engage. GBA. Game of Advance, ja. Yes. Sega Game Gear. Ja, men där... Atari 2016. Vi bara vi droppar. Har vi någon mer? Atari Nomad ska jag få gärna. Sega Nomad. Sega Nomad, ja. Vad hette Ataris? Lynx. Lynx, ja. Det är lodjur då, kan vi ju säga. Ja. Jag som är kunnig på alla ord och så. Ja. Så nej, men det är jättekul att du ville komma. Det var verkligen fantastiskt. Det var liksom förbi småtimmarna. Det var tidigt på morgonen. Ja, men precis. Men så det, vi fick ju Alvas Awakening, jätteroligt. Och inte så svårt som jag fick det att se ut, men ändå inte så lätt heller. Nej, det kan man kanske bli svårare ju längre in man kommer i spelet. Ja. Det är ju en klassiskt gameplay-grepp. Ja, eller, man ökar svårare. Speldesigns. Det är många som gör det. Alltså. Ja, det har jag märkt. Ja, ibland så blir spel lättare också. Och Kid Icarus. Ja, och jag vet inte, Shadow of Mordor blir lättare hur länge. Men så. Jag spelar 10 timmar sen slutar bara. Nu pratar vi inte om det, för det är inte här. Nej. Men kanske får vi med Shadow of Mordor 2 till nästa stream. Tvåan. Vi kör på det. Ja.